Det är quiz. Det är Linda. Nej, segerylet ska jag göra. Ja, segerylet. Jo, det är bra. Det är fint. Ja. Nej, men hur känns det på riktigt? Fan vad gött, eller? Ja, verkligen. Alltså, det är så jäkla skönt. Jag menar, även som sagt, ingen hade ju åkt ut idag, men det är ju sjukt skönt att veta. Jag kommer vara där på fredag och köra min andra låt. Liksom. Alltså, det är så skönt att ha den lilla fördelen. Liksom. Eller lilla, det är ganska stor fördel. Ja, men det är jättemånga som ska bort på fredag också. Det är ju, hur många är det? Hur många var det? Ja, så det 16 stycken som är kvar, som inte kommer veta. 13 stycken kommer försvinna. Ja. Och nu är ni garanterade? Ja. Ja, i alla fall att sjunga på fredag. Ja, precis. Och risken är väl ganska stor att man hakar på någon vecka till efter det här, för att utöver de som får sjunga är det bara en som ska bort. Ja. Vad är det i det framträdanden som gjorde att ni fångade tittarna? Jag vet inte. I mitt fall så förmodligen den energin i den låten. Det som jag har sagt. Jag hoppas att folk älskar låten, för det är jag. För att den fångar en verkligen och på ett skönt sätt. Liksom. Plus att du är jävligt snygg och fräsch också. Och lite småsak. Jag menar, det är... Ja, men du vet, det lite extra. Det finns lite mer av dig. Precis. Mm. Ja. Och Linda, du visade ju jäkligt mycket av dig själv. Mm. Du var ju helt naken på scen, om man citerar juryn. Så. Ja. Jag gick verkligen in i känslan och bara körde. Verkligen. Hur gör man? Hur lyckas man det? Hur vågar man? Jag vet själv när jag tittar på någon som sjunger, om det är någon som verkligen går in i sig själv och verkligen visar en känsla, så vet jag hur berörd jag själv blir. Och så vill jag kunna, för det vill jag förmedla till folk också. Hur laddar ni nu inför fredag? Sova. Vila mycket och sen bara fokus. Alltså gå igenom om och om igen och sådär. Kanske jag njuta av det här i morgon och sen så får man ju börja ladda. Precis. Om igen. Woho! Eller? Helt hes.